Kommer Elsa Widding bli ett problem för SD i riksdagen? Bör Sverige utvärdera EU-medlemskapet? Och har Bibeln förutsagt utvecklingen med AI? Det är frågor som vi ska prata om i det här avsnittet av Veckans nyheter. Välkomna! Varmt välkomna till det här avsnittet av Veckans nyheter med mig Sara Andersson och bibelläraren och ledarskribenten Sven Almqvist. Ja, vi ska börja med att prata om att politikern Elsa Widding lämnar Sverigedemokraterna och blir politisk vilde i riksdagen. Bakgrunden till det är att hon inte upplever att hon får tillräckligt stöd från sitt mm. parti när hon kritiserats för att ha deltagit på en konferens. Det här var en konferens som ägde rum i Norge och tog upp kritiska perspektiv på massvaccinationen och lockdowns men som också lyfte fram att det skulle vara nära en ekonomisk kollaps i världen mm. och att det skulle finnas några som drar i trådarna när det gäller det. Mm. Det här sistnämnda ses som en konspirationsteori och är något som har väckt kritik. Något annat som har väckt kritik är att det deltog en person på den här konferensen som har delat en tweet från en annan person som skrev att massvaccinationen är det största brottet sedan Förintelsen. Det här ledde till att media skrev om att hon hade varit på samma konferens som Förintelseförnekare och att utbildningsminister Mats Persson skrev att hon ger stöd till konspirationsteorier om annat Förintelsen. Elsa Widding har frågat sig vad det var för personer som förnekade Förintelsen på den här konferensen, och inte fått några svar. Och Det gjorde då att i alla fall, Svenska Dagbladet ändrade en formulering från förintelseförnekare till personer som har relativiserat Förintelsen. Mm. Hur som helst så tycker alltså inte Elsa Widding att Sverigedemokraterna har stöttat henne tillräckligt när hon har fått de här anklagelserna. Mm. Vad säger du om det här? För det första tycker jag att man ska vara försiktig med det här ”guilt by association” anklagelser, som ju hon ändå utsatts för här. Jag menar, det är ju inte så vansinnigt eh, lätt i sig, bara alltså principiellt, att veta exakt vem som är med på varenda konferens, precis om det är stora konferenser. Så att, så att det, det, det tycker jag nog att man, man, man generellt måste säga. Eh, och när det gäller de här anklagelserna nu då, som har riktats mot henne, så är det ju, alltså, extrema anklagelser. Mm. Men är det inte allvarligt att en riksdagsledamot går på samma konferens som klimatskeptiker, vaccinkritiker och personer som verkar tro att en global elit styr världen? – Nej, absolut inte. En alltså, politiker ska vara med eh, i där debatterna förs, oavsett om man håller med allt eller inte. Alltså, politikerna bör ju lämna, lämna sina bunkrar, tycker jag, och vara där oavsett om man delar allt som sägs. Per se tycker jag inte det är fel att Elsa Widing i det här fallet rör sig i sådana här kretsar, för det är en debatt där ute. Ganska många människor funderar ju på de här frågeställningarna. Och sen tycker jag inte om heller att man ska klistra epitetet klimatförnekare eller klimatkritiker. Det finns skäl att problematisera det är klart att det finns en miljöförstöring, det vet vi ju, inte minst när det gäller haven och allt detta som jag brukar säga som en käpphäst. Men man kan se med lite olika perspektiv. Och vaccinet det har vi diskuterat här förut. Jag tycker att vad är det bieffekter från det, låt oss få upp på bordet. Och det, alltså jag, jag, jag tycker någonstans det Det är lite så här extremistgänget Expo som liksom drar någon form av jakt på varenda människa. Mm, – de som vi, rapporterar Ja, jag vet det. De som rapporterar till den här gruppen, 16 stycken anställda med enorma bidrag, som, som jobbar med, med, med att hela tiden jaga allt som är till höger om Socialdemokraterna. Och de får ju väl göra det självklart, men jag menar Det, det finns inga proportioner i kritiken. Mm. – SD-ledaren Jimmy Åkesson vill ju att Elsa inte lämnar sin riksdagsplats så att en mm. sverigedemokrat kan inta den, men hon säger att hon inte vill lämna den för att hon inte vill svika sina väljare. Vad säger de där? Men jag kan förstå vad Jim, hur Jimmie Åkesson tänker. Men jag tycker hon har rätt. Hon är vald att vara där och hon har rätt att få vara kvar där. Sen är det ju alltid en problematik med politiska bilder. Så, så är det. Men, men hon har inte blivit bra behandlad, tycker jag, av SD och Jimmie Åkesson, som, som måste kunna orka hålla mer än en boll i taget i luften. Mm. Hur stort problem tror du att Elsa Widin kommer att bli för SD och tidigare samarbetet nu Nej, men Jag tror ju att hon i grund och botten står bakom väldigt mycket av SDs politik. Men här har hon ju faktiskt inte fått det stöd som ...– Nej, för... men kommer hon att rösta med SD? – Det tror jag hon gör det mångt och mycket. – Hon det... säger att hon ska göra det. – Ja, men det tror jag väl att hon gör. Men, men, men jag fattar inte att Jimmie Åkesson och gänget där inte kan stötta henne i det vi nu har pratat om. Alltså, jag förstår det inte. Alltså, han kanske har en större mm, förståelse. – tror du det beror på? – Jag vet inte. Alltså, han förlorar ju en riksdagsledamot här nu, alltså, som han kan styra. – Den här relativa kring de här frågorna? – Så är det ju säkert. Var. Man vill någonstans tycka att det finns andra frågor som är viktiga. Man vill inte dra fokus på de här frågorna. då. Men jag tror ju hon, Vidding, i mångt och mycket kan ha rätt. Så att, för mig, Jag är bara intresserad av sanningen. Det vet du själv. Vi snackar mm. hela tiden om sanningssökandet. Och här, så långt jag förstår det så tror jag att hon har mer rätt i de här frågorna än vad kanske Jimmie Åkesson har. – Vi ska lämna det ämnet mm. och prata om någonting annat som också har med Sverigedemokraterna att göra. Mm. Nämligen att Jimmie Åkesson har sagt att vi bör utvärdera det svenska EU-medlemskapet. Mm. ”EU-medlemskapet börjar bli farligt likt en tvångströja”, skriver han i en debattartikel i Aftonbladet och menar att EU börjar få för stort inflytande mm. över svensk politik. Tyska, franska och polska politiker kan i praktiken bestämma över svenska bensinpriser och vilka träd man får mm. hugga ner på sin egen mark, menar han. Mm. Han vill dock inte att vi ska lämna EU, utan bara att vi utvärderar medlemskapet. Mm. En som är av en helt annan åsikt är Liberalernas partiledare Johan Persson. Mm. Europeiskt samarbete är nödvändigt för att lösa de utmaningar vi står i, skriver han på Twitter och menar att vi blir mycket starkare tillsammans. Mm. Vad säger de om här? – Här håller jag med Jimmie Åkesson mer. Jag tycker vi ska utvärdera hur stort inflytande EU ska ha över, över Sverige. Det är klart vi kan samarbeta utan att man behöver från, säga sig så mycket makt som vi ändå har gjort. Jag, menar, jag vill inte ha en polack som berättar talar om för mig vad som ska hända i min trädgård, billigt talat. Så att jag menar, någonstans så, så, så är det ett, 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 ett förskjutande av makt till andra, som kanske inte ens har satt sin fot i det här landet. Så, så jag tycker nog att det kan vara dags att göra någon form av utvärdering. Sen kostar det enorma pengar att vara med i EU, men det finns också fördelar. Så är det ju. Mm. Men är inte det här uttalandet ett steg mot att han vill se en swexit, tror du? Jag tror inte han eh, tror att det går att göra svexit. Alltså, Brexit har ju knappt gått för britterna, som är så otroligt mycket större land än Sverige. Jag tror vi är för sammanvuxna, eh, på gott och ont. Mycket ont. Men så är det. Däremot tycker jag det är dags att fråga hur mycket makt ska vi avsäga oss i det här landet? Eh, det är en jätteviktig fråga, och stor fråga. Men jag menar, vi har ju ständigt fått höra av media hur många fördelar det finns. Och det finns fördelar, men det finns också sannerligen nackdelar och kostar enorma pengar för varje enskild medborgare i det här landet. Mm. Så, återigen, upp och problematisera! Mm. – Så du tycker inte att vi ska lämna EU? Alltså, – om jag skulle få bestämma och önska så kanske vi att hade gått med. Så, så är det. Va? Sen, när man har väl har kastat in gästen i degen så är det svårt att bli av med gästen. Mm. Vi ska byta ämne. Mm. det handlar om veckans tips. Ja, vad vill du tipsa om den här gången? – Det blir en bok. Och det är en nyutkommen bok av Amir Tzafarti. Det är en israelisk journalist och författare som skriver om Israel och Guds församling. Och, och han, han är en jätteduktig skribent och berättar som jag ser det, den rätta ordningen i det som kommer att ske i framtiden. Det finns ju olika uppfattningar även bland troende, bibeltroende. – Utifrån vad det står i Uppenbarelseboken i Ja, delen. och hela Bibeln egentligen. Då då. Och han han menar inte att Gud är färdig med Israel, utan han, det finns fortfarande kvar. Gud klarar av att hålla två bollar samtidigt. Eh, vissa teologer har inte klarat av att hålla en boll samtidigt, men, men, men eh, det här är en jättebra bok, tycker jag, och jag håller med författaren. Mm. Tack så mycket för det. Vi ska gå över till nästa ämne som har just lite med det där att göra. Mm. Nämligen vad Bibeln säger om framtiden. Mm. Ja, förra veckan pratade vi om ifall AI, artificiell intelligens, mm. kommer ta kontroll över människan. Och idag tänkte jag att vi skulle prata om ifall Bibeln säger någonting om mm. de här sakerna. I Bibelns sista bok, Uppenbarelseboken, får lärjungen Johannes en syn om vad som ska hända i framtiden. Mm. Står det någonting som skulle kunna passa in på det här med AI där? – Ja, men du, det gör det faktiskt. Ganska märkliga saker, till exempel Uppenbarelseboken 13, jag har jobbat jättemycket på Uppenbarelseboken och tycker det är så fascinerande. Där talas det om en av vilddjuren, det är ett uttryck för en väldigt destruktiv kraft som kommer att träda fram i den sista tiden, kallad för den falska profeten, som kommer att ha extrema tekniska möjligheter. Och där talas det om att människor ska gå omkring med någonting i handen eller en bild Aikon står det i grundtexten, som ska tala och röra på sig. I mobiltelefonernas tid förstår vi det, men det här är skrivet för 2000 år sedan. Och den bilden är så stark att den kan interagera med den som har bilden. Så om jag inte ger rätt svar så kan den döda mig. Omöjligt idag, kanske möjligt imorgon. Så att det är märkligt hur boken beskriver det. Och det är där, i den texten, som det också står sen, att den här tingesten eh, har att göra med köp och sälj. Och att ”the number of the beast är 666”, står det. Nu tänker jag inte gå in och utlägga vad jag tror det betyder, men det är faktiskt förutsagt. Mm, – Men det står ju faktiskt inte att det är någon sak som människor ska gå omkring med, utan det står ju så här, ”Det”, det vill säga ett odjur, det ”befaller jordens invånare att göra en bild åt vilddjuret, som har ett sår av ett svärd men levde. Och det fick makt att ge livsande åt vilddjurets mm. bild, så att bilden till och med kunde tala och låta döda alla de mm. som inte tillbad vilddjurets bild.” mm. Det måste ju finnas många andra tolkningar än att det här skulle vara en mobil. – Absolut. Men grejen är ju den att det Johannes ser är ju för oss kanske en Skulle vi se det skulle vi beskriva det med kanske teknik. Han kan inte göra det. Han lever 2000 år innan. Och då menar jag att om han ser att, att en bild talar och interagerar det är ju rätt häpnadsväckande beskrivning, tycker jag, av det som pekar emot vad vi kallar för mobiltelefon eller en utvecklad variant av det. Poängen är den. Jag tror inte vi kommer att få se stora statyer vi böjer oss för. Jag tror att allting blir bara mindre, tekniskt mindre och mindre och mer och mer integrerat. Och vi kommer inte kunna köpa och sälja utan att vara en del av systemet. Det är poängen med vad Johannes ser och också Gud tillåter oss och varnar oss för att vara en del av. Vi får se om vi lever när det här händer, om vi får se vad det är för bild som hamnar här. – Jag tror vi kommer med. att göra det, faktiskt. Mm. – mm. Men om vi går in på de här två odjuren som det talas om i det här mm. kapitlet, då, vad är de symboler på? Eh, alltså det, första, det finns två odjur som stiger upp ur människohaven. Det första odjuret beskrivs som tio horn. Hon står för makt. Gud använder sig av bilder, annars är det obegripligt, genom århundradena. Horn står för makt, tio för fullkomlighet. Tio Guds bud, till exempel. Någon med full makt kliver fram på scenen och eh, huvudet står för intelligens och styre. Alltså, det kommer att komma ett ledarskap över den här globala jorden med enorm makt, men det är ett djur med syfte att fånga allt under en och samma trosystem. Det är vad jag ser i mm. Uppenbarelseboken. – Men det är inte ett huvud, som du säger, utan det är väl tio huvuden? – Ja, men precis. Sju, men det, var det? Så är det ju, självklart. – Sju huvuden och tio horn. – Tio horn, ja, precis. Och det, talas, det talas om olika förbund mellan olika krafter. Så det styrs av en enda, eh, det vi kallar för antikrist, det vill säga att den som ligger bakom allting, har all makt. Och grejen till den är, i samma text på Uppenbarelseboken 13, att Satan, alltså det som är den fallna ängeln, ger sin tron och sin makt till denna person, därför det är en människa. Och det finns åtta tillfällen i skriften, minst, som talar om den här antikrist, att det är en människa. – Det är väl bara på något ställe det står ordet ”Antikrist”? Det ja, brev? – Ja, Men de flesta bibeltrogna teologer anser att det finns åtta beskrivningar av den här antikrist. Den andra vilddjuret, mm. som står i bok 13, han är som ett lamm med två horn, det vill säga mm. han har inte den maktutövande Lam står för mildhet, men han, det står, men han talar som en drake. Och hans syfte är alltså en falsk ödmjukhet. Hans syfte är att upphöja Antikrist, precis som den heliga Andes uppgift är att upphöja Kristus. Så här ser vi alltså en, en omvänd treenighet från den mörka sidan. Precis som Jesus dog och uppstod så kommer det här Antikrist att vara dödligt sårad och få liv igen och förundra människor på jorden. ”Wow, det här är någonting utöver det vanliga!” Så att det är en precis anti till vad Bibeln beskriver om den levande Guden – Fader, Son och heligande. Mm. Det här kanske låter som rena grekiskan för vissa av våra tittare. Vad skulle du vilja säga till dem? – Jag tror inte det gör det, utan tvärtom. Jag tror att den som söker finner. Och vi ser ju redan att vi växer samman ekonom. Vi anar att det finns strävan efter att få kontroll över jorden. Och då kan man tycka att det är självklart, vi har ju bara en jord. Det är bara det att problemet är ju ytterst sett, det är en anti Krist, som tar över den sista spaken, om jag säger så, som ligger längst bak i, i ordningen, eller högst upp i systemet. Det kommer inte vara uppenbart direkt, men det kommer bli uppenbart. Så, vem vill vi tjäna? Det skapade eller skaparen? För mig är valet enkelt ändå. Mm. – Vi får avsluta diskussionen mm. där och kanske återkomma till de här frågorna. – Gärna. – Tack så mycket, Sven, för att du var med oss. – Tack. – Och tack till er som har tittat. Har ni förslag på andra frågor som ni tycker att vi ska ta upp får ni som vanligt gärna mejla dem till oss. Och vill ni stödja det här programmet får ni gärna swisha en gåva. Då kommer lite information om det strax. Ha det bra.